Jag har inte tid. Jag vet inte hur jag ska få in det mellan jobb och skola. Jag vågar inte. Jag har hört att det ska göra ont. Men eh, jag har hört att det har någonting med cancer att göra. Att de gör det för att upptäcka om, om jag har cancer. Men, men jag är ju bara 23, så att jag kan ju inte ha cancer. Jag är rädd att de ska upptäcka att någonting är fel. Jag fattar inte varför jag ska gå. Men jag har ju precis vaccinerat mig mot det här HPV-viruset. Och det borde väl räcka, eller? Fast cellprovstagning gör man hos en nykolog. Jag tänker inte gå till en nykolog och visa upp mig naken för en främling. Jag har inte haft sex på länge. Så jag kan väl inte ha smittats? Cellprovstagning? Vad är det? En cellprovstagning är ett test för att upptäcka cellförändringar i livmoderhalsen. Alla kvinnor mellan 23 och 60 år blir kallade på dessa regelbundet. Det spelar ingen roll om du är hetero, homo eller bisexuell. Det är lika viktigt oavsett. Upptäcker man inte cellförändringar i tid kan de efter flera år leda till cancer. Men går man på sina cellprovstagningar, upptäcker cellförändringarna i tid, så kan man lätt behandlas och få fortsätta vara fullt frisk. Och kom ihåg, cellprovstagningar är lika viktiga att gå på även om du vaccinerat dig mot HPV-viruset. För vaccinet ger inte ett skydd mot livmoderhalscancer. Men hur gör man då? Ett cellprov kan tas av en barnmorska eller en gynekolog och det är en väldigt enkel undersökning. Provtagningen görs med hjälp av en liten mjuk borste och en plastpinne som förs in i slidan. Men vadå, gör inte det skitont? Nej, det gör det inte. En cellprovstagning är en helt smärtfri undersökning som bara tar några minuter och det finns absolut ingen risk att man skadar någonting under livet. Så om jag har cellförändringar, betyder det att jag har cancer då? Att ha cellförändringar är inte samma sak som att ha cancer. Men vissa cellförändringar kan under flera år utvecklas till cancer. Och det är därför det är så viktigt att gå på undersökningar och upptäcka dem i tid så att de kan behandlas. Men om jag inte har gått på cellprovstagning och inte vet om jag har fått någon kallelse, hur gör jag då? Om du aldrig har gjort en cellprovstagning eller om du har glömt av när du gjorde den senast, tala då med din närmaste barnmorskeborttagning eller gynekolog så hjälper de dig vidare. Varje år får över 450 kvinnor i Sverige livmoderhalscancer. 150 av dem överlever inte. Genom att gå på en cellprovstagning så kan du rädda ditt liv. Finns det någon ursäkt när det gäller ditt liv?